Sveriges ordförande. Varmt välkommen. Hej! Jag tänker inleda med ett invigningstal. Det är det första vi gör, socionomdagarna 2017, för att sedan lämna över ordet till Stockholms stads socialborgarråd Åsa Lindhagen. Ja, det är med stor glädje jag står här inför er idag. För vi är många som har samlats här på socionomdagarna 2017, och vi bär alla på en unik kompetens och ett starkt intresse av ett socialt arbete. Dagens välfärdsarbetare bedrivs inom alla sektorer, privat, landsting, stat, idéburna organisationer och ideella verksamheter. I era viktiga professioner som medarbetare och som chefer. Gemensamt så har vi ambitionen att lära mer, få mer erfarenheter och inspireras av andra. Och att ta del av forskningsresultat och få kunskap om det som påverkar yrkeslivet och möjligheterna till att göra ett professionellt arbete. Vi vet att ett politiskt beslut kan försämra människors möjligheter och livsvillkor över en natt. Men vi vet också att ett framgångsrikt socialt arbete kan förbättra människors livsvillkor, som socialtjänsten. Sverige måste ha en socialtjänst som är stabil, förutsägbar, rättssäker och förtroendefull, oavsett vilken politik som råder. Då krävs det att det finns grundläggande värden som är bestående. En jämlik, jämställd och likvärdig socialtjänst där barnens rättigheter kommer i första rummet, även när omvärlden förändras. Krig, svält, flykt och fattigdom medför att vårt samhälle möter nya utmaningar och nya frågeställningar, men också nya möjligheter. Sociala frågor är till stor del politiska frågor. Och självklart innebär det att skilda politiska inriktningar har sin syn på prioriteringar av vad som ska uppnås. Därför är det viktigt att den socialpolitiska grundstommen står stabil och väl förankrad i det svenska samhället. När nuvarande socialtjänstlag kom 1982 var intentionerna verkligen något nytt, ett helt nytt synsätt. Att en gemensam lagstiftning skulle täcka olika målgrupper och samtidigt styras av gemensamma värderingar, principer och mål var en stor förändring. Det har gått många år och verkligheten har satt sin prägel på lagen. Kommunernas ekonomi och organisation har blivit tongivande. Myndighetsutövningen har kommit till centrum på bekostnad av förebyggande arbete. Men Sverige har också förändrats. Många söker sig hit för skydd och möjligheten till att bygga en ny säker framtid. Samtidigt som nya utmaningar uppstår, exempelvis det ännu större antalet barn som i högre grad lider av psykisk ohälsa. Nu har ett arbete påbörjats med översyn av socialtjänstlagen. Självklart är det ett arbete som Akademikerförbundet SSR kommer engagera sig väldigt mycket i. Det är också viktigt att där beskriva att det sociala arbetet måste ses ur ett större helhetsperspektiv, där alla delar är lika viktiga. Men det måste också finnas möjligheter för förebyggande arbete och tidiga insatser. En socialtjänst som är tillgänglig med lätta ingångar, där vi möter ungdomar som behöver hjälp här och nu med ett svar: ja, vi finns här och nu. Ska vi kunna utveckla det sociala arbetet ytterligare måste det professionella handlingsutrymmet stärkas och utökas. Är det verkligen rimligt att beslut kring individer och familj indirekt eller direkt är politiska beslut? Låt oss föra en debatt om det här och låt oss föra in frågan i översynsarbetet kring socialtjänstlagen. Individärenden kan aldrig vara föremål för partipolitik. Kommunala riktlinjer och kommunernas budgetramar får ju också återverkningar i det sociala arbetet. Det här är ett arbete som Akademikerförbundet SSR arbetar hårt med för att synliggöra de dilemman ni, många av er, befinner er i.
Höga ohälsotal, stor personalomsättning, hot och våld, brist på introduktion, stöd och stöd är beskrivande ord för socialtjänsten och den sociala verksamheten. Till exempel som äldreomsorgen, där utredning efter utredning visar på för lite resurser, för dålig kvalitet och brist på kunskap. Nu senaste utredningen, nationell kvalitetsplan för vård och omsorg om äldre personer. Men Akademikerförbundet SSR kan med stor säkerhet säga att det handlar inte om kompetensbrist, utan om bristande förutsättningar för chefer och biståndshandläggare att utföra ett professionellt, kvalitativt arbete. Under mina resor i Sverige möter jag er alla i er praktiska vardag. Det är med glädje jag får ta till mig av goda exempel och välfungerande verksamheter. Listan kan göras lång. Och trots detta så hörs det tyvärr alldeles för lite om allt det viktiga arbete som ni gör. Om hur olika verksamheter utvecklar sitt arbete genom att arbeta kunskapsbaserat och efter evidensbaserade metoder. Hur en ansvarstagande yrkeskår värnar rättssäkerhet och människors behov högre än sina egna behov. Era arbetsvillkor går hand i hand med villkoren för våra medborgare. Vi har stora utmaningar och vi ser mycket tydligt att personalens förutsättningar, arbetsmiljö och möjligheter akut måste förbättras. Vi kan inte acceptera en socialtjänst som inte ger professionen möjlighet att använda sig av sin utbildning och kompetens och som inte heller får möjlighet att göra sina professionella bedömningar. Arbetsmiljö och organisation ska utformas så att den förebygger och förhindrar situationer där hot och våld förekommer. Villkoren kring brist på tid och otillräckligt stöd måste bli bättre. Ingångslönerna och löneutvecklingen måste harmoniera med det sociala arbetets svåra uppdrag. Något annat är faktiskt inte acceptabelt. Vi vet att socialt arbete och socialtjänstens arbete är ett frontarbete. Vi konfronteras med människor i desperation, utsatthet och hopplöshet. Det är också en front där hot och våld kan förekomma. Akademikförbundet SSR har tagit fram 3 filmer som alla visar på tänkbara situationer kring hot och våldssituationer. Gå in på vår hemsida så kan ni se dem där. Filmerna är till för att känna igen tecknen och farorna, lära diskutera och komma fram till ett gemensamt förhållningssätt och gemensamma lösningar. Chefer har en nyckelposition. Många chefer upplever att de sitter i ett skruvstäd där olika krav inte går att förena. De har krav uppifrån från överordnade chefer och politiker, och de har krav från medarbetarna, och så känner de också verksamhetens behov. De ska hålla budget och stävja klagomål. Chefernas roll och möjligheter påverkar hela verksamheten. De måste få stöd och resurser. De måste få tydliga kanaler där de kan beskriva sina perspektiv. Viljan att utveckla verksamheten och omsorgen om personalen ska inte äventyra ledningens syn på chefers lojalitet. Kommunerna måste bli bra arbetsgivare, där mod och synpunkter premieras och inte upplevs som besvärliga och hotfulla. Det är inte märkligt att vi 2017, det är snarare ett fattigdomsbevis, talar om vikten av att inrätta anonyma visselblåsfunktioner. Ska inte vi ha så mogna myndigheter, arbetsplatser och organisationer där medarbetarens åsikter och perspektiv ses som en tillgång och som ett bidrag till verksamhetens utveckling? Vi är väldigt glada att vi tillsammans med Stockholms stad får arbeta och motarbeta tystnadens kultur. Ett gemensamt, partsgemensamt arbete där våra medlemmar, chefer och medarbetare kommer till tals. Det är ett moget och klokt beslut av Stockholms stad som arbetsgivare, och vi är övertygade om att vi i detta samarbete kommer nå förståelse och en gemensam synsätt som också kan berika övriga Sverige. Som sagt, tidigare är det lätt att ge en alltför mörk bild, och kanske negativ bild av det svenska socialtjänsten och det sociala arbetet i Sverige. Men vi får inte heller glömma de framgångar vi gör. Och en är att Akademikerförbundet SSR nu med stolthet kan säga att 2019 så kommer våra kuratorer inom hälso- och sjukvården få legitimation. Ett arbete vi har jobbat med sedan 1958. Jag tycker faktiskt det är värt en applåd.
resultat av en lång kamp där påverkan och argument till slut har tagit fäste. Och med det här har vi också varit med och drivit fram en särskilda behörighetskrav för socialtjänsten och det sociala barn- och ungdomsarbetet. Det är en annan del. Vi har också en hög ambition med att beskriva socionomernas särskilda kompetens och framförallt yrkeskårens stora användbarhet. Med boken Med bredden som spets, en titel som säger rätt mycket och som ni kan hitta i våra monter där nere på Akademikerförbundet SSR, har vi tagit fram en bok som också presenteras här, en bok om socionomernas yrkesidentitet. Slutligen, vi har ett hårdare samhällsklimat, ökade sociala klyftor och fler unga människor som upplever utanförskap. När de här frågorna debatteras på det politiska agendan så är lösningarna ganska endimensionella. Vi vill att varje politiker med självklarhet ska förstå och betona socionomernas viktiga roll i arbetet med det demokratiska samhällsbygget för ett inkluderande samhälle med ett tydligt barnperspektiv och som samhällets sista skyddsnät. Så avslutningsvis vill jag önska er alla välkomna till två viktiga och bra dagar där ni alla kan tanka energi och kunskap. Men glöm inte att när vi finns här så finns våra kollegor där hemma och håller ställningarna. Tänk på att förmedla till dem om allt det ni har hört och varit med om, det ni har lärt. Och förhoppningsvis så blir det era kollegor som får möjlighet att komma till nästa socionomdagar. Och med de orden vill jag tacka för mig och hälsa er varmt välkomna till socionomdagarna 2017. Och då vill jag också passa på, vad har vi Åsa? Där, att bjuda upp Åsa Lindhagen, socialborgarråd i Stockholm.